Hej och välkomna tillbaka. Hoppas att ni hade en härlig fikapaus. Ingenting är ju så värdefullt som att ha en vän. Och speciellt viktigt är det ju när man försöker känna sig hemma i ett nytt land. Den civila organisationen Kompis Sverige jobbar med att matcha nya svenskar med redan etablerade. Och för många så blir den här kontakten fullständigt avgörande. Nu ska vi få träffa Natasha Fry och Johan Bäckström från Kompis Sverige. Och de ska få berätta mer om sin organisation. Varsågoda. Tack. Hej, så jag heter som sagt Natasha och är medgrundare av föreningen Kompis Sverige och jobbar till vardags med partnerskap hos oss, mycket i kontakt med offentlig sektor. Och mitt namn är Johan Bäckström och jag är verksamhetschef på Kompis Sverige. Och vi är jätteglada att vara här och det har varit en väldigt spännande dag hittills. Och vårt upplägg är att vi tänkte börja med att berätta om vilka Kompis Sverige är, varför vi finns, vad vi gör, hur vi jobbar och sen lite mer fokus på hur vi har jobbat under pandemin och avslutningsvis lite tänk framåt. Så det är upplägget för dagen. Och jag tänkte börja i änden varför Kompis Sverige finns. Så Kompis Sverige är då en ideell organisation som jag och min kompis Pega startade i början av 2013. Och det är mot bakgrunden att, som ni vet, så under många år så har personer kommit hit av olika anledningar och i olika volymer och fått Sverige som nytt hemland. I parallell med det så kände jag och Pega när vi lärde känna varandra och började prata om det som sen blev Kompis Sverige att det känns väldigt problematiskt att det blir mer och mer uppdelat i samhället. Där vi har precis fått höra här innan, det är inte så lätt att träffa nya kompisar. Det är svårt för nya och etablerade svenskar generellt att mötas och lära känna varandra. Och det kan såklart bero på olika anledningar. Men det får negativa konsekvenser på samhällsnivå. Men kanske också framförallt på individnivå. Vad händer när vi inte längre känner tillit till varandra i samhället? Kompis Sverige då, vi jobbar med att skapa möten mellan nya och etablerade svenskar. Så vi jobbar med social integration. Och vi gör det på lite olika sätt. Så det största verksamhetsbenet vi har, det är vårt kompisprogram som vi har bedrivit sedan 2013 start. Och som handlar i korthet om att vi matchar ihop, det sker på frivilliga och på fritiden. En ny och en etablerad svensk, eller gärna vi kan 2 familjer med varandra. Utifrån faktorer som yrkesaspiration, yrkesbakgrund och eller om man har gemensamma intressen eller kanske barn i samma ålder. Någonting där vi tror att här har man någonting att connecta kring och bygga en intressant vänskapsrelation på till en början. Och med kompisprogrammet så jobbar vi ganska långsiktigt så att vi tussar ihop 2 kompisar så gott vi kan. Sen så lägger vi väldigt mycket krut i början på att titta, var det här en bra matchning? Har ni träffats? Har ni fått kontakt? Känns det bra? Om inte matchar vi om. Och sen så följer vi då kompisparet under 6 månader och checkar in lite då och nudgar dem med tips på saker de kan hitta på. För det är också ett annat verksamhetsben vi har, att vi jobbar också med sociala gruppaktiviteter, framförallt som ett vardagsrum där kompisarna enkelt och kostnadsfritt kan träffas, lära känna varandra och göra roliga grejer ihop och också träffa andra. Och sen så jobbar vi, och det började vi med under pandemin, vi kommer gå in på det mer sen, men också nu med språkcaféer online. Och där deltar ju både nya och etablerade svenskar med fokus tydligt då på språk. Man kan säga också att Kompis Sverige, vi verkligen utgår ifrån idén om att integration, social integration i vårt område, det är en ömsesidig process. Så Sveriges demografi har förändrats. Över 20% av oss är utrikesfödda idag. Det räcker inte med att man som ny i Sverige lär sig språket, får koll på vilka lagar som finns här och hur de funkar, etc. Om inte vi som etablerade svenskar
möter upp, säger hej, öppnar dörren, välkomnar, lär oss om vilka våra nya medsvenskar är och så vidare. Och det knyter lite in till, för man kan säga att så här, allt vi gör, vår verksamhet, vi såklart liksom, det mest intressanta är vilken utveckling sker hos deltagarna till följd av att de är med. Och då har vi liksom en metod där vi mäter utveckling både hos nya och etablerade svenskar mot 4 kvalitativa mål. Det ena är då såklart endast för nya svenskar och det är språk. Men sen så tittar vi också på nätverk för båda. Alltså har man breddat sitt sociala nätverk till att innehålla fler över namnet till följd av att man deltar. Vi vet också att så här, är det 7 av 10 jobb som förmedlas genom nätverk i Sverige. Vi tittar på tillit. Känner jag liksom ökad tillit till min kompis till exempel och till samhället i stort till följd av att jag deltar. Så vidare. Så kollar vi också det 4:e målet på liksom, delaktighet i samhällslivet i stort. Hur rör man sig och liksom, vilka arenor deltar man på? Lite smått och gott om oss, kom Sverige. Jag lämnar över till Johan nu. Yes. Jag tänkte prata lite grann om det som har hänt under det senaste 1,5 dryga åren. Så här har det alltid sett ut i våran verksamhet. Glada kompispar som träffas fysiskt. När det då kommer en pandemi och det viktigaste instruktionen man får är undvik att träffa människor utanför ditt vanliga umgänge, så blir det ganska svårt att bedriva sån här verksamhet. Då tvingas man att tänka om och tänka nytt. Den 16 mars 2020 så meddelade svenska regeringen att undervisningen på vuxenutbildningen, bland annat, där svenska för invandrare bedrivs, skulle övergå till distansundervisning. Och vi förstod väldigt snabbt att det här kommer ha väldigt negativa konsekvenser för den sociala integrationen, för nya svenskar och inte minst för den muntliga språkträningen som väldigt lätt uteblir utifrån hur SFI var organiserat och de uppgifter som de fick digitalt. Så dagen efter så bestämde vi att vi måste ställa om vår verksamhet. Vi måste försöka möta upp det här förändrade behovet. Och 48 timmar senare så hade vi ställt om hela verksamheten och våra kompispar började se ut så här istället. Dyker de upp en efter en. Många var de. Bara på några veckor så anmälde sig över 1000 personer till oss för att få en kompis. Och det som hände också var att, där som Natasha var inne på med etablerade svenskar, att vikten av att möta upp, att många av oss fick ju också en förändrad vardag där plötsligt så insåg nog många det här med att vara socialt isolerad. Det är ganska jobbigt. Plötsligt har jag själv ett behov av att träffa andra människor. Och om det här är det sättet som det går att göra, då får man helt enkelt ta det sättet och skapa de här mötena. Så det gjorde vi och gick från att 2019 har matchat ungefär 800 kompisar till över 4000 år 2020. Och det har fortsatt. Det som är glädjande att se förstås, vi jobbar mycket för liksom de långsiktiga effekterna. 7 av 10 av de som vi matchar säger efter 6 månader att ja, men vi har blivit kompisar. Vi vill fortsätta träffas. Och därifrån så liksom växer deras resa vidare på egen hand egentligen. Det som också är värt att poängtera är just behovet av den här typen av insatser. 7 av 10 av de deltagare som vi har matchat, nya svenskar, uppger att det här var det enda tillfället de hade för att träna svenska utanför skolan. Så det här behövs, det efterfrågas. Natasha kommer berätta lite mer om den här kartan, men som ni ser så finns det kompisar över hela Sverige verkligen som väntar på att få en svensk kompis.
vi tog med, det här är såklart inte under pandemin, men jag nämnde att vi jobbar med sociala gruppaktiviteter och vi vill underlätta för våra kompisar att träffas och upptäcka nya delar av staden och sådär. Så under pandemin då handlade det om att det skedde på Zoom. Vi hade till exempel gruppaktivitet med Furuviks djurpark eller Porträtt utan gränser på Zoom. Men normalt sett och mer nu igen så kan det se ut så här. Och då vill jag ta med lite bilder. Så till vänster så ser ni, då är det 2 kompispar som har besökt, och det här är i Stockholm, Folkeoperan på Hornsgatan, som är en bra partner till oss och liksom ger lite då och då gratisbiljetter till våra kompisar om de besöker operan tillsammans. Glad bild från det. Vi jobbar också mycket med andra typer av aktörer som museum, som lite samma sak där, till exempel här i Stockholm, ABBA-museet. Normalt sett debiterar en avgift men säger att vi vill främja inkludering, det här är bra, vi öppnar upp vårt vardagsrum 365 dagar om året till kompisarna om de kommer hit tillsammans. Så jobbar vi mycket. Och till höger där så tog jag med ett annat verksamhetsben som jag tycker väldigt mycket om. Och det är också under pandemin tyvärr varit helt på paus. Vi kallar det för matiga möten. Och det är också så här väldigt enkelt gruppaktivitet som vi har gjort liksom runt om i Sverige nu. Där man träffas på orten lokalt där man bor, kanske ett hemkunskapskök, och man skapar recept, lagar och äter mat tillsammans. Och här jobbar vi jobbar ju liksom brett med en offentlig sektor men också näringsliv och civilsamhälle, liksom partnerskap. Och det här är ett fint exempel tycker jag på hur vi jobbar med näringslivet. Så att då ICA-handlare finns ju runt om i Sverige, nästan alla kommuner, och vi har ett samarbete med ICA-stiftelsen, så då funkar det praktiskt så att vi liksom krokar arm med lokala ICA-handlare som bjuder på råvaror, ibland är med och lagar mat, och på så sätt så kan vi möjliggöra det här. Jag kan hoppa till nästa. Tack. Och nu vi vill också visa, för det är kanske det som är mest intressant, liksom kopplat till effekt, vad händer med deltagarna? Jag drog de 4 målen vi strävar emot där i början. Men till följd av att i det här fallet då är kompisprogrammet, att de deltar. Och på bilden så har vi plockat ut ett urval på de som blev matchade under pandemin. Så det har varit liksom en del Zoom-träffar då. Och det är nya svenskar, den här datan. Och vad jag vill poängtera, om man tittar till exempel på en av de indikatorerna vi har med, så frågar vi liksom 6 månader efter att man har blivit matchad och träffat sin kompis. Upplever du att du har liksom en ökad känsla av tillhörighet till samhället? Och så har vi 2 staplar. Den blåa visar 84%, alltså andelen av dem som känner mycket starkt att de har fått en ökad känsla av tillhörighet till följd av sitt deltagande. Det är nya svenskar som har haft kontakt flera gånger och träffats liksom digitalt ofta, men under de här 6 månaderna. Och så tittar man på de som endast haft kontakt liksom 1 eller 2 gånger, den rosa stapeln. Och då är det 35% till exempel mot den indikatorn. Och så är det på liksom alla indikatorer och målen generellt. Så det är en jätteviktig liksom poäng och någonting vi verkligen har fått insikter ännu mer kring nu. Att vi behöver jobba med liksom, i de här relationerna vi skapar för att få den effekten vi vill. Med kontinuitet i mötena vi skapar och att det finns en långsiktighet, att man träffas över tid. Och det bygger då mycket på att vi gör en bra matchning, har en bra uppföljningsstruktur och så vidare. Och intressant också är att eftersom vi har haft liksom den här metoden för att mäta väldigt lång tid under flera år, så kunde vi också nu liksom, vi kan jämföra när vi har digitaliserat, gjort om lite under pandemin. Hur kan man jämföra de liksom, resultaten mot hur vi jobbade innan? Blir det någon skillnad? Och det är insikter vi kan ta med oss nu framåt. Och generellt sett så har det gått väldigt bra för de kompisparen kopplat till effekt som vi matchade också under pandemin. Det är målet där vi har haft liksom, lite svagare utveckling. Och det finns en naturlig förklaring, men det är då på nätverk där man till exempel inte har lärt känna fler kompisar genom sin Kompis Sverige-kompis under pandemin. Det gör man annars i ganska hög utsträckning. Och en annan kort liksom, intressant grej som vi tittar på mycket för verksamhetsutveckling är att de deltagare som går kompisprogrammet träffas kontinuerligt under 6 månader och deltar på några av våra sociala gruppaktiviteter har ännu starkare utveckling mot målen.
Sen vill jag också bara avslutningsvis på den här bilden nämna att det här har vi mätt själva liksom hela tiden. Men vi är också nu glada, lite nervösa, men att vi ingår i ett externt följeforskningsprojekt med start nu. Det skulle börjat innan pandemin, men det blev uppskjutet och nu drar vi igång. Och då är det ett forskningsnätverk som heter JPAL där vi har 2 liksom, affilierade forskare som är baserade på Handels i Stockholm som kommer titta då på kompisprogrammet specifikt och utvärdera det mot liksom, arbetsmarknad särskilt, men även de här typer av mjukare sociala indikatorerna som vi tittar på. Och vi tror väl först kanske nästa år att vi har data där, men det blir jättespännande och ett viktigt nästa steg för oss. Stannar. Yes. Ska också nämna, Natasha var inne på det i början också, det här med språkcaféer. För det var också en sak som vi utvecklade under pandemin och som vi kommer att fortsätta med för att vi har insett massa saker i det. Traditionellt sett så är ju ett språkcafé att människor träffas i en fysisk lokal, tar en Swedish fika och pratar svenska. När det inte fanns möjlighet att ta sig till de här fysiska mötesplatserna, väldigt många av de platserna som folk var vana att gå till var ju tvingade att stänga ner. Så sa vi okej, men då tar vi den formen digitalt också. Då möts vi på Zoom och bara i år så har vi arrangerat över 250 stycken digitala språkcaféer med över 2000 unika deltagare, totalt drygt 6000 deltagare. Och det har vi också gjort i samarbete mycket med bibliotek och regioner. För det vi också insåg under pandemin var att biblioteken har ett uppdrag att jobba specifikt med gruppen som inte har svenska som modersmål. De hade en jätteutmaning, för de hade stängt sina lokaler. De hade en jätteutmaning att uppfylla det uppdraget. Och då kunde vi komma dit och bistå dem i det arbetet. Och det har lett till att biblioteken även nu när de har öppnat upp sina lokaler har sagt att vi vill fortsätta. Vi når människor som vi inte har nått innan. För att om du måste ta dig till en fysisk plats, då betyder det att du måste bo på den orten. Bor du på en liten ort och inte har tillgång till det här så har du inte möjlighet. Men gör det digitalt så får alla vara med som kan. Så det har varit en väldigt positiv utveckling också som vi ser liksom, har gett oss möjlighet att nå nya grupper på nya platser. Lite avslutningsvis skulle jag gå in på lite liksom, hur ser vi på nuläget och tankplaner framåt. Vi har konstaterat behovet av den här typen av mötesskapande verksamhet är stort. Så om jag har förstått det rätt så liksom förra året så hade alla kommuner i Sverige i praktiken ett mottagande, även om det var väldigt litet i en del kommuner. Och därtill så skulle jag säga att så här, vi har nog också liksom ackumulerad, om man får säga så, integrationsskuld där det finns ganska många personer som är utrikesfödda som kom hit för ett bra tag sedan nu och som fortfarande inte av olika anledningar har ett kontaktnät som består av etablerade svenskar som har kunnat sätta språket ännu, tagits in i jobb, rätt jobb och så vidare. Och liksom här, tagit med på vår hemsida så har vi kallar för kompiskartan där vi illustrerar det här, liksom, hur det ser ut just nu då, anmälningar till vårt kompisprogram. Som ni kan se, de här plupparna är över typ hela Sverige. Det här drog jag ut för några dagar sedan, men då var det alltså 1873 nya svenskar i kö som anmält sig till programmet från runt om i landet. Och liksom, vi jobbar ju, hur finansierar vi kompisprogrammet? Så väldigt kort så har vi gjort liksom, genom alla år jobbat med enskilda kommunsamarbeten. Partner med en kommun, då kan vi erbjuda programmet till medborgarna i kommunen. Men så, mot den här bakgrunden och att vi under pandemin har lite tvingats verksamhetsutveckla och nu hittat ett sätt där vi faktiskt har en skalbar metod och vi kan jobba nationellt, vi har börjat göra det mer och mer, erbjuda programmet. Så börjar vi också nu förstå att så här, vi måste börja hitta andra sätt att samverka. Vi jobbar nu i dialog med en del regioner också kring kompisprogrammet. Hur kan vi få till och nysta i liksom mer regionala samverkansstrukturer och också som är hållbara? För vi vet att det här funkar. Vi ska inte liksom ha projektpengar.
Så det är någonting vi liksom sysslar med nu, fullt fokus. Och lite liksom vår målsättning skarpt är att vi tror att Sverige som en del av hur vi mottar personer som kommer nya hit behöver ett nationellt kompisprogram eller program för sociala kontakter, vad man nu vill kalla det. Och vi vill bidra till det, så att det är liksom fokus framåt. Jag stannar där, om inte du... Nej? Mycket bra. Ja. Tack. Stå kvar ett ögonblick. Man måste säga vad härligt det var att se alla dessa bilder på glada människor. Visst är det underbart? Man blir helt varm i hjärtat. Det är vår vardag. Ska nog söka jobb hos er. Vi har fått en fråga från chatten. Det är en person som undrar, hur hittar ni dem som vill få en kompis? Ja, men det är en intressant. Den får vi ofta, den frågan. Och ofta så tänker sig folk att så här, ja, men nyanlända, nya svenskar är svåra att nå. Nej, vi har en kö på dem, de är jättelätta att nå. Hur gör vi det? Traditionellt sett har vi varit ute på SFI i skolorna och informerat om vår verksamhet. Men nu har vi jobbat så pass många år och har haft så många kompisar i programmet som rekommenderar sina kompisar och bekanta att ja, men jag har fått en svensk kompis, det är fantastiskt bra, anmäl dig du också, du gör det här. Så att när det gäller nya svenskar, de kompisarna, de kommer egentligen automatiskt att säga av sig själva. Etablerade svenskar är, som Natasha var inne på, svårare. Vi försöker jobba mycket med synlighet, både traditionell media, sociala media och på de sätten som vi kan nå. Men också rekommendation, folk som har varit kompisar, tipsar andra vänner och bekanta. Men det behövs fler kompisar. Det behövs massa fler kompisar, precis. Och en sak som jag glömde säga som jag kan lägga till också, på tal om det vi har pratat om lite grann tidigare med kvinnor och integration och arbetsmarknad. 75% av alla de som vi matchar är kvinnor. Så att vi når också väldigt starkt den gruppen, vilket är kul. Wow, ni fick en applåd för det. Spontanapplåd. Det gillar vi. Okej, jag tackar er så mycket. Tack Natasha och tack Johan från Kompis Sverige alltså. Otroligt bra. Det lurigaste som finns, det är så glas som fastnar i varandra. Jag tänker inte skära mig på dem just idag. Vi byter lite spår här. Som så mycket annat så har ju pandemin påverkat flyktingsituationen världen över. Och läget just nu är extremt ansträngt. Frågan är då hur en inkluderande arbetsmarknad skulle kunna bidra till en ljusare tillvaro just när det kommer till flyktingar. Nu vill jag säga välkommen till Erika Lövgren. Varsågod. Kan vi inte ge henne en applåd? Erika är Senior Durable Solutions Associate på UNHCR. Det stämmer. Erika, kan inte du berätta för oss, hur har då flyktingsituationen påverkats av pandemin? Ja, det är en stor fråga och vi har hört många exempel här idag från alla som har presenterat. Men om vi tar en lite mer global utblick, tänker jag, som är lite syftet också med vårt samtal, så är det ju en stor påverkan. Det har ju förstås blivit många förändringar och påverkan på rörelsemönster. Gränser har stängts. Folk har inte kunnat röra sig som man kan. Man har liksom haft, ja, hela samhällen har ju stängts. Och många också flyktingar som är på flykt är de mest utsatta situationer. Bor kanske i överfulla flyktingläger, har väldigt begränsad tillgång till sanitära möjligheter, vatten, hela den biten. Har också fått begränsad möjlighet till att hitta lösningar på sin situation. Dels genom att förstås att fly då, på det så kallade vanliga sättet, men också att andra lösningar som till exempel vidarebosättning och kvotflyktingar, hela den biten har också pausats under en väldigt lång period. Så många länder har inte kunnat resa, eller vi har ju alla inte kunnat resa. Och det har också inneburit att man inte har kunnat åka som till exempel på delegationsresor och kunna ha utredningar på plats i värdländer där de flesta flyktingar ju befinner sig. Jag menar, vi vet ju också att 85% av världens flyktingar befinner sig ju, eller folk på flykt befinner sig ju i grannländer till de länderna som de kommer ifrån och inte i den här delen av världen. Och det har ju liksom inte minskat på det här sättet. Och det har ju också gjort att när man inte har kunnat ha det vanliga proceduren, till exempel med vidarebesättning, och det har pausats, så har personerna blivit kvar hängande i luften mycket längre, vilket har varit en ytterligare börda för de värdländerna, men förstås framförallt för individerna själva som har fått vänta där i de situationerna. Så att på många sätt har det liksom påverkats.
Och vi har ju pratat mycket om hur det har påverkat i Sverige och i Norden. Har vi pratat om idag, haft många exempel. Så att jag tänker att det här är mer liksom, för att titta mer globalt hur det har påverkats. Men det är ju en utsatt grupp som har blivit ännu mer utsatt än den har varit förut. Och bland dem, vilken grupp har drabbats hårdast? Ja, jag skulle säga att det är ju personer i flyktingläger. Väldigt hög grad. Personer som är just nu på flykt. Vi ser ju också till exempel situationen på Lesbos. Vi ser liksom på alla öarna personer som har försökt ta sig in i Europa. Där det har varit överfyllt och fortfarande är läge. Och det är ju faktiskt inom Europas gränser även. Men också flyktingläger runt om i världen där personer hamnar i väldigt utsatta situationer. Sen för att också koppla an till det som många har sagt idag. Och det är ju förstås att personer som befinner sig redan i våran del av världen har ju också blivit ytterligare utsatta. Så att vi vet ju redan att personer är utsatta och är ofta i ett utanförskap. Men nu har man liksom hamnat ännu mera i ett utanförskap för att man helt enkelt, för att samhället har sänkts ner och det som har tagits upp tidigare idag med digitalt utanförskap, att man inte har något nätverk runt sig och att man kanske inte förstår allting som händer, språkkunskaper, men också det här med som är väldigt viktigt som lyftes fram idag, det här med tryggheten och tillförlit, alltså om man har tilltro och till myndigheter att ta in information. Hur skulle då en mer inkluderande arbetsmarknad kunna hjälpa till att avhjälpa helt enkelt den här flyktingsituationen? Ja, i det långa loppet, absolut. Och då är det ju förstås så att det finns ju olika sätt att lösa det på. Dels för personer som är här idag. Och där har vi redan tagit upp många väldigt positiva exempel. Det är väldigt, man blir så glad av att höra om det, om alla de positiva exempel som finns i flera nordiska länder. Hur man försöker få in personer som, och då är det personer som redan är här. Så att det är liksom den ena gruppen förstås som redan har tagit sig hit. Och som då är nyanlända och har redan fått uppehållstillstånd och finns i landet. Och där är det förstås så att det är jätteviktigt med sådana inslag som redan finns. Just det här med att man har en inkludering, man har ett sån här on the job training, att man liksom kan lära sig språket samtidigt som man knyts till ett arbete. Och att det är väldigt positivt att se att det här är någonting som växer i samhället och att man också ser att det här är personer som kommer med kompetenser. Det behöver vi för individerna själva men också för samhället dra nytta av. Så att det är jätteviktigt, och det som vi hörde alldeles nyss också med exempel liksom på att det går ju jättebra. Och det är någonting som många företag också får upp ögonen för. Så jag tänker mera sådana initiativ är jättepositivt. Men sen för att lägga till också, och det kanske vi kommer in på strax, men jag tänker för de personer som ännu inte är här så finns det ju andra vägar, och det är någonting som man har lyft upp ögonen för mer nu, som man diskuterar mycket. Dels i den nordiska, i Norden, men också på europeisk nivå och globalt, att hitta andra säkra och lagliga vägar för personer på flykt att ta sig till tredje länder. Och vad har just arbetsmarknaden för betydelse där? Ja, där handlar det egentligen om att helt enkelt identifiera behov och se vad finns det för behov av arbetskraft. Och då ser vi att det finns ett stort behov av arbetskraft i många länder. Det är ju en ökande åldrande befolkning också, och det finns i många delar av många sektorer så är det skriande behov av arbetskraft. Och då har vi ju samtidigt personer som är på flykt, som behöver lämna sitt land av olika skäl och som då ofta kommer till den här delen av världen genom att de flyr på osäkra vägar till exempel, eller då genom vidarebosättning, alltså kvotflyktingprogrammen. Men vi ser att det finns ju en stor möjlighet att använda den här potentialen. Att det är personer som behöver fly, men de har så mycket annat med sig i bagaget. De har liksom en yrkesbakgrund, de har en utbildning, och så finns det ett behov i länderna som de reser till och som de tar sig till. Och då kan man liksom matcha det här och se, men här kan vi faktiskt se individens behov som kommer. Den är inte bara en skyddsbehövande, utan den har ju så mycket mer. Och att vi utnyttjar de möjligheterna. Att den personen som kommer med det och sen matchar det med företagen som har behoven. Och det är där man måste hitta den här länken. Och det här är ett arbete som har påbörjats, och det är även stort intresse på EU-nivå för det här. Så man tittar ju på möjligheter, men det handlar ju om att bygga system. Så att vi får liksom börja och ta tag i. Jag tänker att från företagens sida så finns det finns ju exempel redan nu, och det är de som vi måste bygga på. Vi kan också titta mycket
längre ut i världen så att säga med, till exempel med Kanada, har mycket vi kan lära av där man redan har såna här typer av initiativ där man helt enkelt matchar. Och det finns Talent Beyond Borders är till exempel ett sådant företag som matchar, har ett sånt här matchningssystem. Lite som det som kompis sa, men på ett helt annat sätt förstås. Där man matchar just vad finns det för behov och sen från båda håll. Och så har man en sån databas liksom, och så får man till det. Så det är ett bra exempel. Och sen som det togs upp tidigare idag med Finland till exempel med det här Talent Boost initiativet från deras sida. Det är också ett väldigt positivt exempel som inte är riktat just till skyddsbehövande men som är riktat till personer utanför Finland. Och det är ju någonting som jag tänker att länder mer kan tänka på just det här. Alltså det är som en win-win situation. Liksom. Att det finns behov på båda sidor. Och det kan vi kombinera. Och Erika, du som jobbar med de här frågorna dagligen, hur ser du på framtiden? Finns det hopp? Absolut. Det ser vi ju bara idag, tänker jag. Det finns stort hopp och det finns jättemycket viktiga initiativ som vi kan bygga på. Jag tror att det är viktigt också. Idag tycker jag att vi har faktiskt hållit oss rätt positiva, vilket känns bra. Och att jag tror att det finns risk för att man ibland fastnar i det här negativa. Man måste plocka upp problem förstås och inte glömma bort dem. Men vi måste också se att det finns jättemycket goda krafter i samhället. Det finns jättemycket gästfrihet, det finns jättemycket intresse. Och det såg vi bara i inslaget innan. Att det finns jättemycket människor som vill gå in och stödja de som kommer. Och det är viktigt att vi får en större förståelse mellan de personerna som är på flykt och kommer hit och de som är här. För att det är ju på något vis så att det är ett glapp där ibland. Och att det är det vi måste liksom hjälpa till och stödja. Och det finns de krafterna. Vi måste bara öka dem helt enkelt. Det får bli de avslutande orden. Tack så mycket Erika. Tack. Tack till er som har tittat och till alla er som har stått här på scenen och till er som arrangerade den här konferensen. Den är superviktig. Tack.